vloggen. Desi här, mjau. Ja, idag har jag varit med Alma. Jag ska inte bara med Pau. Men det var så här, Pau inte kom, jag menar. Ja, hon kom inte. Det är taskigt, eller hur? Jag ska till Uvre. Och vi ska prata så mycket, du vet. Prata hela natten. Jag kan slå mig själv. Anledningen. Men jag älskar mig så himla mycket. Nu sitter jag här på matte. Jag fattar ingenting. Jag var inte på. Ja, men vem kan det? Ja, jag måste bara sitta med en nagel i galgård. Oh my god, säger de. Så var det en liten huvud som kom fram till mig och sa att jag var äcklig. Hon sa att jag var äcklig. Nej. Låt mig.